Okej, då står vi här med IK Sävehofs 03 ur tjejerna här alltså. De står här och är laddade och taggade och ni har spelat match. Ja, vi har spelat en match idag och den vann vi med 8-1. Och våra andra grupper spelade igår och de vann båda matcherna. 8-1, är inte det väldigt stor målskillnad? Jo, men det var jag som stod i mål så att... Jag förstår. Ja. Är det inte ont att stå i mål? Gör det inte ont? Nej, inte om man är vältränad. Oh, ja, du menar att jag inte är det då? Så att jag, för jag får jätteont när jag står i mål. Det kan också bero på om man är rädd för bollar eller så, så kanske man... Ja, för när bollen kommer då springer jag åt andra hållet. Det ska man inte göra alltså? Nej. Nej, okej. Okay, då får jag öva lite. Mm. Träna lite. Ha. Och så kan man få en penna. Jajamän. Det tycker jag är det bästa. Det är det bästa. Ja. Och så kan man tävla om en stugvecka på Idrefjäll. Åh, hur gör man då? Jo, om man är över 22 år, för det är de vuxna som måste komma hit och tävla. Då kan man bara enkelt bläddra i katalogen, leta fram svaret på dagens fråga och så bara vinner man. Hur enkelt är inte det då? Busenkelt. Och så finns det ju en chans till att kunna vinna en stugvistelse i Idrefjäll. Och ja, det är ju det om man skriver sån här fyrkant när man fotar. Hashtag heter det, ja, just det, det är modernt nu. Hashtag Ishablixten. Jajamän. Och så lägger man ut det på sociala medier och sånt där. Så kan man vinna en stugvistelse också. Jajamän, så man kan nästan flytta till Idrefjäll i sommar. Det är ju, vem vill inte göra det? Ja, men säg, vem vill inte göra det? Kan man åka en sån här hundspann? Det kan man göra. Då kommer jag. Vi står alltså i tryckeriet här, man kan beställa tröjor och få namn och loggor och grejer tryckt på tröjorna här. Och nu har de lämnat in en beställning här. Du skriver den här. Nu är det någon liten kniv här som går och skär i någon slags vinyl. Så är det. Bra. Men nu är det klart. Går han här, lämnar tröjan där till Robert. Tryckar det här på tryckeriet. Ja, det känns tryggt. Ja, det är bra. Ja. Ja, så värmer vi på här så att det... Är det som att lägga in en bakpotatis i ugnen? Ja, det är nog lite varmare här. Det är varmare det. Och det, nu räknar det ner här, det ser ju inte ni, men det räknar här nu. 5, 4, så kommer den här 2, va, är det? Och sen, så piper den. Ja, och då är den färdig. Nu är den färdig? Ja, och då väntar vi in den så att den blir svalna ner här. Den är ganska varm om du känner. Aj, det var den. Aj. Och nu är Kristas tröja klar. Det är som magi. Och då kommer Krista här och så vill hon ha sin tröja. Och då lämnar hon en lapp och så får hon en tröja med här. Alltså, nej, det är ju som magi. Det är som magi, det är så häftigt. Det är så här det ska vara när ett maskineri funkar. Ja. Härligt. Nej, men då tackar vi. Tack själv. Tack. Kör hårt.